Hur lång tid tar den här resan? Och i informationen i ett får jag veta att under resan var medelhastigheten 55 km i timmen. Men jag får inte veta sträckan. Hur lång var sträckan? Och vet jag inte sträckan så kan jag inte tala om tiden. Det kan ha tagit en minut eller kan ha tagit 3 timmar. Medelhastigheten kan ju fortfarande vara 55 km i timmen. I två då. Om man hade kört dubbelt så fort hade resan tagit 55 minuter. Ja, om man kör dubbelt så fort så kommer ju resan att ta hälften så lång tid. Så eftersom att jag får veta hur lång tid resan nu tar om han skulle ha kört dubbelt så snabbt så kan jag ju räkna ut hur lång tid resan tog när han inte körde så där snabbt då. Så informationen i två räcker för att lösa uppgiften. Så svarsalternativ B i två men inte i ett är det korrekta.